Det är det som är så spännande med Trøndelag att vi har hela spektret. Var region är känd för sin ting, inte bara I Trøndelag men också nationellt. Det jag själv syns är artigt det är att vi har det mångfaldigt från fjord till fjäll. Jag är ju väldigt subjektiv, men vill ju säga si att kvaliteten är enastående. Så verkligen. Lokalt handlar om att stötta upp sina egna. Det är väldigt enkelt när tillbudet är så bra som det är. Man kan få tag I det bästa och det bästa. Det märker man med gästerna nu att de är mer upptagna av var det kommer ifrån. Eller sån här har vi sånt här. Det trodde jag bara var I Italien för exempel. Vi har väldigt många goda succéhistorier. Så jag är väldigt god på lavt kemikaliebruk I maten vår och lavt på antibiotika I tillägg. Vi har så mycket gott råstoff. Vi har ju någon väldigt goda restauranger som är flinkt att visa fram de råvaran. Vi har ju blivit lite rättare I ryggen och vi har nog känt på att vi kanske har vi är unika I matsammanhang. Det visas ju och det syns jag är väldigt artigt då. European Region of Gastronomy är ju ett kvalitetstegn. Man blir utpekt som en region som har en matkultur, ett matintresse, en matproduktion som är unikt. Jag tror det här är en pris som vi kommer att bli mer och mer stolt av efterhvert som vi kommer ut I 2022. När vi ser vad det här kan betyda för regionen vår. Det är inte så många som har den här utmärkelsen här. Så det är I hvert fall något vi har grund att vara väldigt stolt av. Vill visa fram att vi har jobbat för det här och det här förtjänar vi. Stället där vi har bäst mat I Norden. Kanske I Europa. Kanske I världen.